Ja, det gör det. Fan, det kommer bli blöta ju. Vad fan är det där? Vad fan var det där? Just det där är typ du. Ja, det kom in. Den försvann. Den är inne, va? Tror du? Vänta. Jag tänker att jag ska gå på honom. What the fuck? Det är Stefan Löfven! Slå! Det smyr skit! Vad gör den? Backa lite. Det är shit. Jag flickade till sickness, okej. Sätter mig kanon ifall det kommer något. Jag blev sjuk på grund av Stefan Löfven. Han försökte föra sin socialdemokrati på mig. Men den roterar ganska snabbt ju.